31-19 eller 51-17, du köper en lott i ett lotteri med 250 vinster. Sannolikheten att du får en vinstlott är 0,08. Hur många lotter finns det? Ja, förut för att räkna hela. Kommer ni ihåg mina triangel här? Så har vi delen där uppe. Sen har vi hela. Och sen multiplicerar med andelen. Så för att räkna hela så dividerar vi delen av det hela. Och andelen dividerar. Så, det är exakt samma här. Så hur många lotter finns? Så lotter skriver vi där. Är lika med 200 vinster. Så vinster. Dividerat med sannolikheten att det vinns lott. Så, med 20 vinstlott. Så vinster är 250 stycken, det är där 0,08. Så 250, det är där 0,08. Så fick vi 3128 stycken lottar.